ni har 104 sekunder på er att rädda mig, annars dör jag. Vart är fulingen då? Ingen aning, jag ser inte härifrån. Det var alltså obehagligt i rummet, jag och Moa var i. Det var som att det satt någon på sängen. Usch. Ja, det var någon som hade varit lakan över huvudet liksom. Nej, men igen! Alltså det laggar fan ålder. Han tullar ju. I barnrummet så är det en teckning på farmorn på väggen bakom dörren. Det lät också äckligt. Släpples mig. Daddy! Nu kommer både jag och Kås vara fångade snart. Skalle! Vad fan, hur öppnar man dörren? Det får jag inte göra. Nej. Farmor kan inte med sina små svaga händer. Du trodde du kunde gömma dig, men det kunde du inte. Jag kunde inte. Jag visste inte, vet du. Förlåt, Våfflan. Inte göra mig illa! Jag menar inget. Inte stolen! Våfflan, ställa inte stolen igen i stolen. Våfflan, älskar inte stolen! Yes! Wiggle, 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 wiggle. GG, fuckface. GG! Nu ska vi öppna en dörr också, Göran. Du ser, det är två dörrar, de är rödmarkerade. Eller vi kan öppna, det räcker med att vi öppnar en, men... Ja. Jag ser inga rödmarkerade dörrar. Jag ser outlinen av en, det är åtminstone en på bottenvåningen. Ja, jag ser den på bottenvåningen. Nej, vi förbytte du skalle. Vad så jävla äckligt ljud när den där. Alltså, att tanten kan söpka, det är inte okej med. Ja, absolut. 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 Kom tillbaka, dörren är öppen! Jag kommer. Jag fattar inte vad min Q gör. Easy bitch! Kom igen, Andrea. Kom igen, Andrea, det är easy! Easy, egen dörr! The loop is left behind. Magen. Min döda kram. Easy. Klappar mig på magen. Det är jätteläskigt, svårt tycker jag. Det var svårt och läskigt. BTS is no more alltså. Nej. Jag är det girl group. Baby metal. Om ni tar två av den blonda och två av den rosahåriga, då är ni ju en popgrupp tycker jag. Yeah. Det var okej, vad är ni för spice? Synthetic spice. Old spice. Det är spice of life. Ingen får vara ready. Om det är så. Hell yeah. Va? Du har en annan Slenderman. Och en annan björn. Ja. Har du spelat? Du har spelat innan. Nej, jag har inte spelat det. Men jag... Nej, jag har inte spelat det. Jag hittar någon sida där man kan skriva in koder för skins. Jaha. Nice. Det gäller inte med här i. Nej, jag vill ju visa dem först. Fan vad cursed att du har en Five Nights at Freddy's alltså, fan. Det är så
jävla redan. Ja, det är det. Ready, fuck, bear.